911 GT3. Blir det häftigare än så? Här har vi en ny projektbil som vi håller på och tittar lite närmare på. En bil som kostar en bra bit över 5 miljoner. För er som är kännare så är det ett tyskt företag som varit och tittat lite närmare på den här Manthey i Tyskland. Han kom till oss, en mycket härlig kille som verkligen vet hur man ska hantera en gaspedal och ja, ratten också. Han ville ha lite mer fart i den här. Vi ska titta lite närmare på det. Lite kul grejer. De här bromsarna. Ja, kolfibergrejer. Väldigt stora. En bra bit över 200 000. Samma sak. Rätt så fräsiga fälgar. Mycket lätta fälgar. Kostar också en bra bit över 200 000. Så man förstår ju, den här bilen den är gjord för att åka fort med. Alltså, och nu snackar vi åka riktigt fort. Det här är ju en 4 liters motor som sitter i den. Sugmotor. Man drar den väldigt långt så att den varvar med 9000 ungefär. Den är kopplad till en PDK-låda. Så alltså allting på pappret visar att det här är seriös racing. Där på den här så sitter även ett Akrapovic avgassystem. Bortkopplat allt vad katalysatorer och OPF och allt sånt. Den används i princip uteslutande på banor. Så att ja, den är gjord för att åka fort om man säger så. Men han vill ha lite mer fart och man vill ju kolla också hur mycket effekt lämnar den verkligen. Porsche är ju kända för att leverera den effekt som står på pappret. Men vi ska ta och titta lite närmare på det och vi ska kolla och se hur denna ser ut. För den är trimmad redan från första början. Men den ska lämna en bit över 500 hästkrafter. Så vi går väl och kollar lite grann och ser hur det ser ut efter de första körningarna helt enkelt. Sådär, då har vi kört den. Och det var ju inte sådär helt jättekul, var det ju inte. 460 hästkrafter, eller 460,4 lämnade den. Och det är ju långt ifrån bra om vi säger så. 460 hästkrafter när den ska lämna original över 500 hästkrafter då. 510. Så här är det ju någonting som är galet. Där sitter ett Acra-system på. Katalysatorerna är borttagna. OPF-erna är borttagna. Och den är dessutom trimmad utav någon. Så någonting är ju helt uppenbart galet. Och vi ska nämna det att på de här bilarna så har man ett problem. Och det är lite pikant faktiskt. Det är inte alla tävlingsbanor som man får lov att köra med den här bilen. För de låter för mycket. Alltså de låter för mycket redan original. Så det är ingen höjdare så. Och den här låter ju då ännu mer. När man har tagit bort alla de här grejerna. Och därför så har den här ägaren monterat Acras vinkel på slutrören med inbyggd ljuddämpare. Det ser ut så här. Och detta är
Ja, det är helt enkelt en vinkel som man monterar istället för slutrören. Slutrören ser ju ut så här annars, Acras slutrör. Så det pekar, det är en ljuddämpande funktion och sen så pekar de dessutom 90 grader och så ner i marken. Relativt små utgångar då, små hål. Vi tog ju bort den här. Men helt ärligt, vi hade inte så där jättestora förhoppningar om att den här skulle reducera effekten så mycket. Det är ju trots allt Acra Povik. Och det här avgassystemet, det kostar ju en bit över 150 000 och det är riktigt fint gjort. Så att, ja, det var vi lite förvånade för att den, så fort vi tog av den så kom vi till nästa graf här. Då fick vi ut över 500 hästkrafter. Så plötsligt så var han på 501 hästkrafter. Alltså den här kröken gjorde 40 hästkrafter ungefär. Det är minst sagt förvånande, måste jag säga. Så vi ska väl ta och titta närmare på det här projektet. Vi är ju långt ifrån färdiga med detta. Vi ska ju ta och titta på bränsle, hur det ser ut, och vi ska titta på tändningen och sådär. Vi har väl redan nu sett att det finns en del att fila på. Så jag tror att vi kan komma till något rätt så hyfsat resultat här. Men ett sånt här projekt, det tar ganska lång tid. Man måste köra väldigt mycket. Man måste prova väldigt mycket i bromsbänken för att få den där precis exakta förhållandena mellan bränsle och tändning. Och kamaxlar och så vidare. Så nej, men jag hoppas att ni gillar det här och att ni vill vara med oss på resan. Nästa avsnitt så kommer vi till att visa hur mycket effekt vi får den till. Så jag hoppas att ni hänger med till dess, men ni kan väl gissa lite grann. Det är alltid kul att se vad ni tror att det kan bli för någonting. Tänk nu på att det här är en sugmotor, så det blir inga sådana här gigantiska förändringar, men vi hoppas att vi ska kunna göra någonting i alla fall. Så att den här bilägaren, han blir glad. Så fram till nästa avsnitt så kör så det ryker.